Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Lykos adventskalender. Jag heter Margareta och jag öppnar en himlans massa adventskalendrar varje år på min kanal. Och idag så är det dags för Lyko. Innan vi börjar den här videon så vill jag bara säga att jag tävlar ut 2 stycken olika kalendrar, eller egentligen 3 beroende på hur man ser det, på min kanal just nu. Jag tävlar ut 2 stycken stora The Body Shop, som ni får veta allt om i Body Shop-videon, och en vegansk kalender ifrån Revolution. Och jag länkar alla listor och sånt här nere så att ni kan kika på dem om ni inte redan har sett dem. Men idag så är det Lyko som ska få uppmärksamheten. Till skillnad från några av mina andra videos så har jag fått den här gratis utav Lyko. Och det betyder alltså att jag har inte betalat för den, men den är min, mina åsikter är mina egna. Och Lyko har absolut ingenting att säga till om vad jag tycker, men jag har fått den gratis. Jag lämnar också en reklamlänk nere i beskrivningen. Om det är så att ni är sugna på att köpa den här kalendern och den kostar ungefär 1000 kronor, så får ni jättegärna använda reklamlänken så att jag tjänar lite pengar och kan köpa jättemånga fler kalendrar och dela med mig av till er. Men nu så skjuter vi inte upp det här mer. Den är fett fin, den kommer så här. Det är en fyrkant med 2 stycken lådor. Och lådorna dras ut så här. Jag kan faktiskt göra så här. Och sen är det till exempel då 1. Och sen så är det 3, ja du vet så. Om man tar ut dem. Så det här är låda nummer 1. Och sen finns det då låda nummer 2. Och så ser de alltså ut. Jag har ingen som helst aning om vad som är i de här. Så jag är taggade. Jag kommer börja med att öppna lådorna efter varandra. Och så får vi se vad som är i den här kalendern. Nu kör vi! Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån för ännu fler adventskalendrar. Lucka nummer 1. Okej. Och det är ett litet kort i varje. Den här gången tror jag att jag ska spara lilla kortet. Och så är det såna här jävla små konfetti. Så jag ska stänga alla kartonger och sen ska jag slänga kartongerna på marken. Så, det första är ifrån märket Volu Spa, så är det Sajou Persimmon, ett ljus alltså. Ett doft, oh my freaking god. Jävla så gött. Det här är alltså ett väldigt, väldigt lyxigt spa-märke, tänkte jag säga. Ljusmärke, satan vad den luktade gott. Och vilken, den här ska vi börja bränna ikväll. Vi har börjat bränna så mycket nya ljus, men jag är ändå löjligt taggad. Jag tyckte att jag såg nummer 2 här nere. Så lucka nummer 2, vad innehåller du? Massa papperskonfetti. Jag ska bara ta de här små lapparna och lägga dem här utan att se. Åh nej, det är 2 stycken saker. Okej. Okay. Åh, det är från Kevin Murphy. Nu ska vi se, jag ska ta upp båda bara. Jag antar då att det är, åh nej, konfettit överallt. Go away. Det är alltså från Kevin Murphy, så är det deras Hydrate Me Wash och Rinse. Är det alltså shampoo och moisture, alltså shampoo och balsam, 40 ml. Jag har aldrig använt någonting från, eller en shampoo och balsam från Kevin Murphy innan, så de här ska jag absolut testa, hur söta små burkar. Jag vill känna hur de doftar. De var verkligen fullpackade med, så här ska deluxeprovet se ut. Shit vad gott det luktade. Superkul, mitt hår behöver verkligen fukt, så att det blir bra. 2 första luckorna, mer än godkänt so far. Är det här den nya bästa av året, är frågan. Just nu i mitt huvud så leder Look Fantastic och ASOS. Men saker kan ändras snabbt. Och det är många kalendrar kvar det här året. Nu ska vi se, lucka nummer 3 är den minsta lilla, men det är ice-grejen. Det här är från Filorga och det är Time Filler Ice. Filorga har vi fått ganska mycket i kalendern överlag i år. Kul märke, ganska dyrt märke. Det här är ögonkrämen, så den är 4 ml. Jag skulle säga att den standard ögonkrämen från Filorga är 15 ml, så jag tycker ändå att det är ganska schysst prov. Det är också kul att vi har fått ganska mycket Filorga, men ingen ögonkräm än. Och det här är en av mina favoritprodukter från Filorga. Så mycket bra. 4:an verkar inte vara här någonstans, det känns som att de är i varannan. Så här är nummer 4. Att de är i varannat lager liksom. Så det spelar ju egentligen ingen roll när man öppnar den, för då måste man ju ändå leta efter den varje dag liksom. I nästa så är det ett full size lipstick ifrån Ofra Cosmetics. Det här är läppstift, full bodied lip coverage i färgen Rose. Så alltså en röd kommer jag att anta att det är. Nu ska vi se. Hur fin förpackning. Matt vitt. Aha.
spännande. Jag kommer inte swatcha något smink. Idag har jag spelat in en video, jag vet inte om den är inte uppe förresten, men den här kommer upp direkt. Den kommer komma någon gång snart där jag testar lite smink. Hela ansiktet är fullt av nya intryck från kalendrarna. Så vill ni se fler sådana så lämna en kommentar, men den kommer jag absolut att testa någon gång snart. Kul med Ofra! Nummer 5 var vi på, va, eller? 1, 2, 3, 4, 5. Ni kommer snart att märka att jag har extremt dåligt minne. Och det blir inte bättre av att jag blandar ihop siffror. Här i så är det någonting ifrån Pixie ser det ut som. Nu ska vi se, jag ska inte kika förrän jag har slagit ihop kartongen. Det här är, oh, från Pixie, deras retinol tonic. Deras glow tonic är ju en av mina absoluta favoritprodukter någonsin. Har alltid det hemma och det är kul att testa en ny. Lite liten storlek, jag hade gärna testat en lite större. Men 40 ml är ändå inte fy skam. Skoj, skoj, skoj. Än så länge så kommer jag behålla alla produkter. Det säger ju lite. Det har jag inte gjort från de andra kalendrarna. Ni kanske förstår. Kartong nummer 6. Snälla handkräm. Oh! Nej, vad kul! Det här är ett handbalm ifrån Lövengrip. Och den här pratade någon av mina influencerkompisar om förra veckan. Och jag stod verkligen och tittade på den här. Det var på Lens, tror jag. Om jag var så här, åh, ska jag köpa den eller inte? Den luktar helt magiskt. Och den har UV protection. Vilket jag tycker är nice. Skyddande handbalm. Jag kommer behålla den här så jag ska bryta den. Mm, ska vi se här. Hand balm för mig dock är en ganska tjock handkräm. Det tycker inte jag att den här var. Åh, wow, vanilj typ. Åh. Goals, luktar skitgott. Jättekul. Jag har inte testat mycket från Lövengrip. Så det var ju roligt tycker jag. Nu har jag ju då tappat bort mig vad jag är igen, men nummer 7 tror jag att jag är på. Jag är verkligen i varannan alltså. Nummer 7 är någonting som är inplastat eller insurrat i något. Så ska vi se. Liquid vitamin C ifrån märket Medic 8. Det här är ju ett sånt här riktigt kultmärke inom hudvård. Alla snackar om det här. Det är 3 ml men det är ett serum. Så 3 ml är nog ganska schysst. Jag vet att det har varit ganska mycket snack om den här i hudvårdsgruppen på Facebook. Hudvårdssnack. Vitamin C. Vitamin C är så himla trendigt just nu. Jag har fått mycket vitamin C-produkter på senaste. Så det där ska vara kul att testa. Får se om jag behåller det. För det känns som att jag har ganska mycket vitamin C-serum på lager just nu. Var det 7? Ja, vi säger så. 8! Host. 8, 8. En enkel 8. Jag gillar när de inte har konfetti, då kan jag slänga dem utan att stänga dem. Nästa är ett nagellack ifrån OPI och det är i färgen This Shade is a Blossom. Och den ser superfin ut. Men som ni ser så har jag byggda naglar och jag målar inte mina naglar själv längre. Så jag kommer inte spara den. Men det har varit väldigt fint. Det är typ guldigt med stora silverflakes i. Riktigt, riktigt fint. OPI är väl riktigt bra, eller? Jag tror det. Jag tror att det är ett sånt där riktigt poppis nail brand. Nej, än så länge så är det en sjukt bra kalender. Alltså sjukt bra. Jag förstår att det beror på om man har för önskemål, men i mina ögon så. Från Skin Regime som är ett sjukt bra märke. Jag har testat en hel del från dem. Det här är Skin Regime Cleansing Cream. Och den är i en sån här liten Ziploc bag, så jag kommer inte öppna den ifall att jag inte behåller den. Men det är 15 ml, ganska lite för en rengöringskräm. Den kommer nog åt fort. Men det är ett väldigt, väldigt dyrt märke. Så, still exciting. 10, eller? Ja. 10. Vad har vi här? Från Professional Sebastian. Whipped Cream Light Conditioning Style Whip. Lättformande stylingskum. Gud vad spännande. Det här känns ändå, jag säger ju det ofta att jag tycker det är så kul att få hårvårdsprodukter. För det är en sån här grej som jag inte köper alltså. Ja, typ förutom torrschampo då. Som man lever för. Distribute evenly into damp hair. Air dry for sleek waves. Blow dry for tousled bounce. Or set hair for glamorous bouncy curls. Spännande. Den här ska jag absolut testa. Jag ska färga mitt hår ikväll eller imorgon. Och då kommer jag vilja styla håret efteråt. För att det ska hålla sig fräscht längst. Och då kanske jag testar den. Superkul. Vad var vi nu då? Åh, nej. Nu blir ni arga på mig snart.
11, kan vi vara på 11? Jag längtar till 13. Se hur stor den är eller? I like it. That's how I like it. 11. Jag har slutat ta ut korten som ni ser, för jag bara tjuvkikar. Från märket Biotherm så har vi fått Fundamental Regeneration Treatment. Jag gillar inte Biotherm. Jag gör inte det. Det är ett serum eller? Jag tror att det är typ av serum, men jag gillar inte Biotherm. Den kommer jag inte att ta kvar faktiskt. Biotherm funkar inte för mig. Så so, I will not use it. Var det 11 eller? Vad är det här då? Det är någon som har vänta, 14 av det. Ja, men det måste ha varit 11. Så 12 är också jättestor. Och ganska full palett. Från Sleek. Det fick, har vi fått i en annan kalender med. Jag säger inte vilken, så behöver ni inte spoilers. Det här är I Divine Sleek Makeup All Night Long. Jag är ganska säker på att jag har den här. Faktiskt. Superkul. Älskar Sleek, älskar deras skuggor. Jättebra paletter. Jättemånga kommer älska att få dem i kalendrarna. Så det var ett bra val från Sleek. Tycker det är kul, alltså verkligen. 13. Den här är också tung. Det är någonting full size här i, tror jag. Nej. Why? Det här är ju skitbra. Och ändå så blir jag så ledsen. Jag ska snart förklara mig. Det här är en full size utav Rituals Ritual of Sakura shower gel. Och jag älskar shower gelsen. Alltså sån här foaming shower gels ifrån Rituals. Men jag hatar den här doften. Jag får migrän av den här doften. Det är den värsta doften som jag vet. Vad ledsen jag blir. För det var ju en full size. Sjukt bra. Verkligen. Men why? Så besviken att det var just den doften. Kunde det inte ha varit en annan. För det är just den som jag får migrän av. Men jättekul. För den tror jag. Det är en av Rituals bästa produkter kan jag säga. Deras foaming gel. 14. Whoop, nu river jag inredningen. Sorry. 14. Man kan inte älska alla dofter. Här är det ifrån märket Comfort Zone. Deras Essential Scrub. Illuminating Refining Scrub. Exfoliate. Jag antar att det här är till ansiktet då. Det känns som att jag testat något från det här märket med. Frågan är om jag fick hem några grejer från det här märket efter att vi hade varit på DC Expo i våras. Jag får inte ut själva. Jag vill se hur produkten ser ut. Det känns som att jag har testat någonting från Comfort Zone. Men kanske jag har fått den i en box eller så innan. Och den var liten. Den var jätteliten. Superliten. Men än så länge så har vi fler stora storlekar än små. Och då är man godkänd i min burk. 14. Vända. Klockan är så mycket. Jag borde äta lunch. Men jag vill få upp den här videon åt er, guys. Det här är Volume Spray. I love that stuff. Det här är från märket R plus Co. Jag vet inte om man säger R and Co. Or R Co. Jag vet inte riktigt. Men jag vet vilket märke det här är. På Makeup Studion så är det här märket de använder på hårprodukter till stor del, vet jag. Och jag har ju läst makeupartist där, så jag känner igen det. Det är Balloon Dry Volume Spray. Kommer använda ASAP. Sjukt bra storlek. Den här är ändå så här, man kommer kunna få nytta av den, man kommer hinna testa den ordentligt. Och avgöra om man verkligen tycker om den utan att den tar slut direkt. Nej, den där ska inte vara där. Den ska vara där. Sjukt bra! Kul! Inte dock, dock känner jag, men jag får testa båda de här då. Hårgrina. Nej, jag ska färga mitt lilla hår. Var det där 15 redan? Already 15. Men det är lugnt, jag har snart pratat i 15 minuter så att ni vill trötta mig vid det här laget. I lucka nummer 15 så är det någonting ifrån Clinique. Och jag tror att det är en mascara och då spyr jag. Ja, det är det. Wow, det var dock min favorit. Okej då. Det här är Clinique's High Impact Mascara. Det är en av universums bästa mascara tycker jag. Super super bra. Jag använder alltid lösögonfransar. Så för mig är mascaror supertråkigt. Men för er så kommer ni verkligen tycka om den här. Det här är verkligen en av marknadens bästa mascaror. Jag har ofta den här i mitt makeupartist kit. Så I like it. Var det där 16? Vet du vad, jag ska flytta över de här. Bara. Så att vi har allting samlat. 17 blir det här då. Men det finns ingen 18 eller? Eller var det där 18? Antingen så finns det in 18, eller så var det där 18 och då fuskade jag för det här är 17. Sorry. Då är det 17 nu. Det är inte så lätt om mig.
Nästa produkt är från Maria Åkerberg. Det här är deras foot cream. Gud vad kul. Ja, vi har inte fått någon fotkräm än, tror jag, i någon av boxarna. Det här är med kanel och eukalyptus. Jättehärligt med fotkräm. Alltså ärligt talat, det är en sån där grej som man sällan köper till sig själv, eller? Så det ser jag fram emot att testa. Jag såg att Maria Åkerberg har sin egen adventskalender i år. Är ni taggade på att jag ska öppna den? Den var ganska dyr. Ungefär 1000 lappen. Men det stod att det var 50%. Den kostade typ 1800 annars. Så är ni sugna på att jag öppnar Maria Åkerberg, så ni är många som vill det, så kan jag tänka mig att göra det. Men kul i alla fall, för jag har testat väldigt, väldigt litet från märket. Nej, men 18 var ju här. Det var 17 vi var på, hörni. Blind. 18 då. Där är det. Från Babor, deras. Är det 2 stycken eller? 3 ampuller ifrån Babor. Och det är sån här typ dagsserum. Alltså det är en ampull i en dos liksom. Jag fick några Babor ampuller förra året. Jag kommer inte ihåg vilka kalender det var. De var riktigt nice. Jag använder ampuller idag också. Mycket från Reserol bland annat, som jag tycker mycket om. Så taggad, absolut. 3 ampuller är bra. I Rituals kalender till exempel, som kostade lika mycket som den här, så fick vi 2 ampuller, men det var i 2 olika luckor. Ni hör ju. Rituals var inte en bra kalender i år. Just saying. Förlåt för spoilers. Var inte arg på mig. Och sedan så är det kartong nummer 19. Och där i är det någonting som också är wrapped in plastic. Det här är en liten Brazilian Bam Bam Cream ifrån Sol de Janeiro, jag vet inte hur man uttalar det. Den är stilad, men sån här fick jag också i någon typ av kalender förra året. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Öppnade jag Lykos förra året? Nej, jag tror inte jag gjorde det. Jag tror inte jag fick tag i den förra året. Utan jag tror att det var Elevens kanske. Jag kommer inte ihåg, ärligt talat. Jag gör inte det. Det är så mycket kalendrar de sista åren. Men jättekul, den här är superpoppis. Tyvärr så är inte jag jättebygg fan utav utav doften, men jag vet att bland annat min kompis Madde är det, så hon kanske vill ha den från mig. Så vi får se. 20. Det är den stora, sista stora kartongen. Och där i är det, nej men, gud vad roligt. Här i är det Ardell's Glamour Starter Kit, så det är inte bara fransen, utan det är också en relativt stort lim och en sån här liten applikator. Älskar Style & Glamour. Det är en av de bästa everyday lasharna, tycker jag. Jag är ju då ganska extra, vill ha mycket frans, men den här var ju sjukt kul att få med. Så den, ja, kanon. Gud, vilken kalender hittills, hörni. Gud, gud, gud. Kartong nummer 21. Mer såna här jävla chopla, chopla. Här i, oh, ho, ho! Wow. Den här har jag letat efter sedan flytten, för att jag har slarvat bort mig. Det här är en liten storlek som kommer räcka dig forever från Vella, och det är deras Lux Oil. Det är ett elixir till håret som en olja. Gud vad bra. Gud vad kul. Den här älskar folk. Älskar folk. Så den här kommer ni också att gilla. Så himla roligt. Verkligen. Verkligen. 22. 22, 22. Det är en Sarco Parfum Pink Molecule. Väldigt söt, blommig doft. I like it, I think. 5 ml, det är ändå en större än ett parfymprov liksom, men den luktar gott. Jag måste känna den lite, men det var ju kul kanske. Fast det är svårt med parfym alltså. Det är det. Näst sista kartongen, hörni, är ifrån märket Biodroga MD. Och det här är en moisturizer, och det är Hyaluronic plus DMC. Så det här är alltså en dagkräm, antar jag, ifrån Biodroga MD. Och det är ju ett sånt här lite mer lux hudvårdsmärke. Superkul. I like it. 24 perfect hydration, 24 hour care. Vad tycker ni om den här? Har ni testat? Jag vet att jag har många hudvårdsfantaster som följer mig. Har ni testat? Vad tycker ni om den här? Gud, den här parfymen luktade jättegott nu när jag... Så, sista kartongen. Måtte 24 var bra. Alltså, måtte den var det. Jag tror... Okej. Okay. Okej. Okay. Det här är en Luna Forio. Det här är alltså en liten Luna Play
som man kan använda för att rengöra ansiktet med. Jag har en stor Luna 2, tror den heter, ja. Skitkul. Jag fick en sån här även i någon box förra året. Kommer inte ihåg vilken det var. Undrar om det var Lyko alltså. Var det verkligen Lyko? Jag är lite osäker. Sjukt kul sista steg. Jättemånga skulle tycka om den här. Jag älskar min stora Luna. Kommer absolut att ge bort den här i en giveaway snart. För att jag har ju en stor, jag behöver inte en liten. Den är så pass liten, Luna, så att jag kan ta med den även när jag reser med gott samvete. Men super super kul, jag ska se om jag kan få tillbaka den här lilla plasten bara, eller lilla pappersgrejen. Sjukt rolig sista låda, den är inte jättedyr, sån här 200-300 spänn kanske. Men jag vet att det är många som är så här: nej men jag vill inte köpa för de tycker inte att det gör någon skillnad. Men det gör en Luna verkligen. Okej, liten wrap up på Lykos kalender. Några saker står verkligen ut: Foreon, stor Rituals, sleek palett, hårprodukterna, Bam Bam creamen, oljan, Kevin Murphy, shampoo balsam i samma lucka, mycket bra. Ljuset som vi fick, som jag nu har byggt in här, riktigt bra. Överlag så är den här lätt värd sitt pris tycker jag. Det tycker jag verkligen. Det är en rolig kalender med mycket variation, alla kategorier från hudvård, ansiktsvård, kroppsvård och så. Produkter som jag tror att de flesta hade tyckt om. Enda minsta lilla kommentaren som jag har som är negativt är att jag tycker att det hade kunnat vara någonting mer smink, för Lyko har väldigt mycket smink. Lite snål skrubb, Filorgan och den här skin regimen är lite lite små. Kalendern är inte billig så att, alltså, förstår ni, det här är ändå ett provsize, det här är en footcream på 30 ml. Det är inte en full size, vilket jag förstår att allting inte kan vara, men det är en generös storlek så att jag ändå kan testa mig fram. Samma sak med hårgrejerna, det är liksom, det är inga full size, men de här kommer räcka mig några veckor kanske, om man verkligen tycker om dem, och sen kan man köpa en full size. Det är ändå lite tanken tror jag med adventskalendrar. Så att, helt okej på sådana saker, men överlag väldigt bra variation. Jag tror att de flesta människorna skulle tycka om de flesta produkterna, vilket jag tycker är skitkul. Men det är som sagt några saker som står ut lite extra. Men tack så jättemycket Lyko för den här, supertacksam. Det finns en reklamlänk nere i beskrivningen, glöm inte bort att kika på den helt enkelt. Tack så mycket för ni här, glöm inte bort att prenumerera innan du går, för det kommer massa fler adventskalendrar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!